Hej! Hej! Vad fina ni är! Är ni fina? Är ni fina? Ja, det är klart ni är fina. Ni är jättefina. Ja. Det är klart ni är fina. Är ni trötta? Va? Men jag har ingenting att bjuda på. Nej. Ska du gå nu? Hej då. Ni då, blir ni kvar? Blir du kvar? Är det någon som blir kvar? Ska ni gilla ikväll? Ja, det hoppas jag. Ja, hej då. Hej då.